Så man kan egentligen säga att männen kapitulerar för kvinnorna? Ja, det kan finnas en risk och det tenderar att vara och gå åt det hållet. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Idag ska vi prata genus. Och närmare bestämt genus i företagsledningar. Min vän Thomas Juntti, som är en mycket erfaren företagsledare, är oroad över att kvinnliga värderingar får allt större genomslag i företagsledningarna. Thomas Juntti, välkommen till kanalen Nu fan räcker det. Tack Per. Vi ska prata business och närmare bestämt kvinnors inflytande i företagsledningen. Ett område där du känner viss oro, vet jag. Men först kanske du lite kort kan berätta om din omfattande bakgrund från företagsledning och strategiskt arbete i företag på hög nivå. Ja, tack. Som sagt var, mitt namn är Thomas Juntti. Jag har ett antal år bakom mig inom strategiskt arbete främst. Jag har alltid sett till att jag har fått uppdrag som har att göra med en början och ett avslut på projekt. Och det har jag gjort främst inom teknikbolag, IT-bolag, 3D-printingprogram, bolag. Och bott och verkat ungefär 16 år utomlands. Positioner som jag har haft är vd, vice vd, marknadschef och liknande. Nästan alltid suttit i ledningsgrupp i bolagen som jag har verkat i. Så det är väl i stort min bakgrund. Du har sagt till mig att det kvinnliga inflytandet i företagens ledning har ökat kraftigt på senare tid. Och att det påverkar företagens strategiska arbete och målsättande med mera. Kan du utveckla det? Ja, det har ju blivit väldigt mycket annorlunda på senaste decennierna. Och det finns ju vissa saker som är bra med det, men det finns också vissa saker som kan vara problematiska. När vi gjorde strategiska planer för ett par decennier eller bara 10 år sedan så handlade alltid målen om siffror. Resultat. Det gällde att komma upp till 1 miljard kronor inom EMEA eller något annat. Idag så ser ju målen ut annorlunda, utan det är mycket mer, vad ska man säga, mjuka värden som är inkluderade. Som inkludering och social rättvisa och sådana saker. Och ibland så känns det att det har blivit en övervikt mot det. Och jag tror att om det fortsätter på det sättet så har det ju en risk att resultaten blir lidande i det sammanhanget. Och det kan vara problematiskt. Och tror du att det har att göra med kvinnors närvaro i ledningen? Ja, absolut har det att göra med det. Utan man kan ju inte komma ifrån att vi tänker annorlunda i många avseenden. Och de har mer fokus ofta på mjuka värden. Så, och den större inflytande, då är det normalt. Då är det helt logiskt att det blir mer mjuka värden i planerna jämfört med det manliga. Och som sagt så kan det vara en risk i resultaten i slutändan om det går för långt. Att lönsamheten sjunker? Ja, det kan det göra. Det kan det göra, absolut. Om du har lust får du gärna stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta göra filmer och du bidrar till kampen mot det politiska vansinnet. Ditt stöd betyder mycket för mig. Det anses alltså vara manligt att sätta mål i kronor och ören, lönsamhet helt enkelt. Vad är då de kvinnliga målen som de vill sätta istället? Ja, det är ju inkludering och det är ju ofta social rättvisa och även klimatdelen är ju i många avseenden en sorts moralisk och social, vad ska man säga, komponent som drivs väldigt mycket av känslor. Och det är ju ingen som säger att det inte pågår en klimatförändring. Men det måste ju som drivas på ett logiskt och praktiskt sätt. Idag så uppfattar jag det att det är väldigt mycket känslor och kanske mindre fakta. Och styrs kvinnor mer av känslor än män? Ja, ofta så kan man säga så.
Det är ju så. Och säga att det inte vore så är det ju, då lever man, har man levt i ett annat liv än jag har gjort. Du ser en fara för sjunkande lönsamhet på grund av de här nya typerna av mål. Då undrar jag, finns det ett motstånd från de manliga ledamöterna i styrelser och ledningsgrupper mot det här feminina målsättandet? Ja, alltså det är svårt för många att verkligen vara emot det på ett öppet och klart sätt. För att då betvivlar man ens moral på något sätt. Och det är ingen som vill leva med det och bli omtalad om att man saknar en viss moral. Så jag förstår att det finns en svårighet att ta upp det. Att nu kör vi på siffror. Nu kör vi på, vi vill ha en tillväxt på 30% och 5% bättre än våra konkurrenter som det var förut. Och det kanske så att säga får vika undan lite grann åt det här andra målen då, som är av lite mer mjukare karaktär. Så man kan egentligen säga att männen kapitulerar för kvinnorna? Ja, det kan finnas en risk och det tenderar att vara och gå åt det hållet i många avseenden, ja. Kan man inte säga att männen är mesproppar då? Ja, det är väl... Det är väl du som säger det, men så kan man ju tolka det, kanske. Vad beror det på att det feminina inflytandet i företagsledningar har ökat? Ja, det är väl en trend. Jag skulle kalla det för en makrotrend. Alltså och det finns ju mycket som är bra med det. Men det finns också, man måste hålla... Vad ska man säga, två saker i huvudet samtidigt och säga att det finns risker med det. Och när man börjar ta för mycket tyngd på det så att säga känslomässiga och mindre på det logiska och de hårda kraven så att säga. Och ja, det är svårt att säga varför det pågår och varför det har blivit kraftigare på senare år. Men det är väl en typ av makrotrend i många avseenden. Och tittar man på utbildningar, tittar man på företagsledningarna, tittar man på kommunala och statliga bolag. Det är svårt att hitta bolag som inte har kvinnliga chefer när det kommer till statliga bolag. Alltså det är väldigt många fler idag och det är på något sätt en status idag att ha det. Och då kommer de här mjuka målen i större sammanhang helt plötsligt. Förekommer det att kvinnor erbjuds ledande poster för att de är kvinnor och får gå före män som egentligen vore mera meriterade? Det kan hända, det finns ju en risk. Det finns ju alltid en risk när man jagar den här, vad ska man säga, i och med att det har blivit en sorts status och ha så många kvinnor i ledarskapsroller och framförallt inom offentliga bolag och i kommunala bolag skulle jag säga. Så det finns ju många exempel då på, som jag känner till inom kommunala bolag som inom fastighetsbranschen till exempel, att man har tagit in kvinnliga vd som uppenbart har saknat kompetensen för de jobben. Och man har tvingats byta dem i rätt snabb följd för att det inte har fungerat. Så det är klart att vill man för mycket att det ska se ut på ett visst sätt så finns det alltid risk att det blir fel. Du säger vill man. Råder alltså inte könsneutralitet när vd och styrelseledamöter ska tillsättas? Ja, det som sagt var så är det ju en trend. Alltså, det finns en viss press från många, vad ska man säga, instanser att det ska se jämlikt ut. Och det är svårt att få, ta till exempel om du ska bli
om man tittar på min erfarenhet och vad jag har erfarenhet. Och när vi sökte då folk till försäljningspositioner och bli till exempel en försäljningschef och så vidare, så är det vissa steg du måste ta. Och ja, det är jättesvårt att hitta kvinnor till att bli säljare då, och för de, i många sammanhang så sätter de större värde i sociala livet utanför jobbet. Och om du säger till en kvinna då att ja, du måste resa 4 dagar i veckan. Det går inte, för onsdag ska jag ha yoga och på torsdag ska vi fika med kompisarna och sådär. Killarna bryr mindre om det och därmed så gör de jobbet för att bli så att säga försäljningschef förr eller senare. Men det är jättesvårt i de många fall att få in och ha en kvinna och ta sådana jobb. Och då är det svårt att få in dem som försäljningschefer och så vidare. Så det finns ju en svårighet med vissa jobb, skulle jag säga. På grund av våra skillnader och våra fokus på olika saker. Så det... Hjärnforskare har ju kommit fram till att det är väsentliga skillnader mellan mäns och kvinnors hjärnor. Och bland annat så är ju män mera tävlingsinriktade, mera karriärinriktade än kvinnor i genomsnitt. Ja, det är... Min uppfattning är ju väldigt klar på den fronten. Jag har ju jobbat i företag med stora team då med både kvinnor och män. Men om man tittar på manliga team då, så man har mycket lättare generellt, skulle jag säga, att acceptera hierarkier. Alla vet sin plats. Ganska snabbt i ett team. Det är svårare i kvinnligt dominanta organisationer eller team. Utan jag tror att det har att göra med det här med man vill vara social på samma nivå på något sätt och som i kvinnliga tankesättet, jämfört att det tävlingsinriktade är mer så att säga normalt för en man. Och det här är ju så att säga det, samtidigt så har jag ju som haft kvinnliga medarbetare som har varit mer tävlingsinriktade än många män. Så det finns ju alltid skillnader, men om man tittar generellt så är det ofta så. Är folk i allmänhet medvetna om skillnaderna i tänkesätt och beteende mellan män och kvinnor, tycker du? Jag tror man är det, men man får inte tänka så. Utan jag tror att de flesta fattar det. Och flesta vet om det, att det finns stora skillnader. Men att uttala det är ju en annan sak. Och det är svårt att göra det. Och tittar man, jag kommer ihåg det här för ett antal år sedan, så pratade man om arbetsrelaterade mobbningsfall som man hade som hade gått ut i en rättsprocess. Och det visar sig att väldigt stor andel av de casen var inom kvinnodominerade yrken, som i princip inom sjukvården eller liknande. Och det får man ju som fråga sig varför det är så. Och det är inte alltid så att det är en man som mobbar kvinnor, utan det kan faktiskt förekomma och rätt ofta. Och i de här fallen så är det ju ganska klart att det är kvinnor som behandlar sina kvinnliga, så att säga, teammedlemmar på ett oschysst sätt. Varav i den manliga organisationen oftast så hanterar man det mer konkret och accepterar hierarkier på ett annat sätt. Som sagt, om du gillar mina filmer får du gärna stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta göra filmer och du bidrar till kampen mot det politiska vansinnet. Ha det gott, vi ses i rutan. Kampen går
vidare. Nu fan räcker det, och jag slår inte näven i bordet för att bli katten livrädd.